var lite mer drastisk och skrev då att den dag maten är slut i affärerna måste vi på landsbygden nog försvara våra djur och grödor med vapen i hand om vi inte vill bli bortköpt. Och det finns flera diskussioner. Diskutera och skriva in era åsikter. Men just nu kör vi ju live. Ring P1, numret är 020-2210. Och då har vi med oss Jag förstår. Ali i sebi i događajima.